Hejsan, jag är Hersh Kurdi och jag är från Kurdistan. Som dere vet, vi kurdere alltid måtte ha kämpat oss upp mot alla våra fiender. Och nu, jag är här, jag är professional wrestler. Och jag må alltid kämpa mot de som är stora och starka. Och 16 april i Hamar, då ska jag kämpa mot en som är större än mig och starkare än mig. Men jag ska visa dem att jag är kurder och vad vi kurder kan. Beskydd Kurd, beskydd Kurdistan.